Varmt välkomna hit, Lisa Pelling heter jag. Jag är utredningschef på tankesmedjan Arena Idé. Som ni vet är en progressiv tankesmedja som finansieras av svensk fackföreningsrörelse. Och vi har under ett par års tid försökt arbeta lite mer fokuserat med vårdfrågan. Under rubriken Vårdens vägval har vi försökt teckna lite olika vägval som vården står inför. Vi har tittat på OPS-upphandlingar av nya sjukhus, vi har tittat på specifikt på Nya Karolinska, vi har tittat på frågor som rör bemanningspersonal, särskilt hyrsjuksköterskor. Och vi har ägnat ett antal seminarium och en bok skriven av Göran Dahlgren på sjukvårdens marknadisering och marknadsstyrningen av sjukvården. Den här boken när sjukvården blev marknad finns i försäljning här utanför. Obligatorisk läsning för alla som vill fatta vad som händer inom svensk sjukvård just nu. Och vad som kan komma att hända om vi gör fel val när det gäller vårdens vägval. Alltså få gärna med ett exemplar på väg hem. Idag har temat den utredning som tillsattes i slutet av 2017 som handlade om att styra vården mot en mer jämlik vård. Styrning för en mer jämlik vård som utredningens namn tog sig. Och vi hade hoppats att det här seminariet skulle vara en hearing med regeringens utredare Göran Stiernstedt. Men han ringde mig här alldeles precis och berättade att han har drabbats av ett dödsfall i familjen. Hans brorson segnar ner hemma hos honom. Igår och har precis blivit dödförklarad. Så han blev så hemskt mycket om ursäkt. Han hade velat försöka, man orkar inte. Och det förstår jag. Men han var väldigt engagerad i det här mötet. Han såg fram emot att få träffa er. Och jag tycker att när jag och Göran går igenom deltagarlistan så bekräftar att ni är en samling personer som är mycket engagerade och kunniga i de här frågorna. Så jag tror att Göran Stiernstedt verkligen skulle ha mycket utbyte av att möta er. Så vi ska göra vårt bästa för att bjuda in honom igen. Men vi måste nog vänta en tid efter det här. Jag hann lite snabbt konferera med Göran Dahlgren här som är kvällens kommentator. Hur vi skulle lägga upp kvällen. Och vi har beslutat oss för att vi gör så att vi visar den presentation av utredningen som Göran Stiernstedt gjorde när han överlämnade den till regeringen. Det är ju en ganska ovan roll att kommentera någon som inte är här. Även om vi har hört vad han har sagt. Och det kan kännas nästan lite oschysst på något sätt. För att han kan ju inte replikera på mina synpunkter. Men sånt i livet som du sa. Och jag ska göra så gott jag kan för att leva upp till kommentator på den här presentationen och på att ha läst faktiskt rapporten. Den heter alltså Styrning för en mer jämlik vård. Jag tycker att den innehåller många bra förslag och den har ett bra synsätt. Alltså om jag upprepar lite grann vad Göran Stiernstedt sa, har blivit en av huvudpunkterna att integrera de här nätläkarna i den vanliga fysiska vården. Och jag tycker att det sätt han beskriver hur det ska göras är bra. Vad jag saknar, det är en debatt om patientsäkerheten i en fristående nätläkarverksamhet som ju nu särskilt granskas av IVO. Och det fanns anledning, tycker jag, att också ta upp den diskussionen om man skulle begränsa på något sätt vad man anser är god medicinsk sed när man enbart kan tala med patienten via datorn. Vad kan man göra för diagnoser, vad kan man skriva ut för mediciner, vilket underlag kan man ge för sjukskrivningar den vägen utan att ha möjlighet att göra en fysisk undersökning av något slag. Men det har han så att säga inte tagit upp, och kanske han har undvikit att ta upp det därför att han menar
att om det blir integrerat och man alltså alltid har en fysisk vanlig vårdcentral som bas för det digitala arbetet, ja, då löser sig ju de här frågorna väldigt mycket. Då har man inte samma problem. Så det kanske är bara om man håller kvar vid de här nätläkarna som fristående som man har det problemet. De andra bra förslagen som man har överensstämmer ju väldigt mycket med vad vi har tyckt inom hälso- och sjukvårdspolitiken under de senaste kanske 20-30 åren, men inte lyckats med. Men det är ju inget fel att upprepa, men jag är inte riktigt övertygad om att han har förslagen som löser problemen. Men det är så att säga, det kommer jag åter till lite grann. Men han har en bra fokus på ökad kontinuitet, att man ska ha en fast läkare. Även om man här sa att man listar sig på en vårdcentral, så står det också i utredningen att vårdcentralen bör alltid se till att man har en fast läkare på vårdcentralen. Så att även om man alltså i legal mening inte är listad där på en enskild läkare, just för att den här teamtanken skulle hållas vid liv, så har man en fast kontakt med den läkare ändå. Jag tycker det är utmärkt att han föreslår att det ska bli en enhetlig patientavgift på 100 kronor i hela landet. Det är nu väldigt stora variationer vad landstingen tar ut, och det är ju inget motiv. Det finns inga motiv bakom det där, det finns ingen systematik. Och väldigt många länder har ju alltså avgiftsfri primärvård, eftersom man vill verkligen att folk ska gå till primärvården som den första kontakten. Och Stiernstedt föreslår också att på sikt så bör man ha även i Sverige en fri primärvård, i den meningen att man inte betalar avgifter. Fri är den ju, för det betalas ju av skattemedel, men alltså ingen patientavgift, som det är i Danmark, som det är i England redan. Sen har han ett långt resonemang om listningssystemet, att det lagregleras. Och jag tror att det är bra. Jag tror att det är ett sätt att gå framåt. Han har ett annat resonemang om ersättningssystemen, alltså vad man betalar till, det är ett viktigt styrmedel, vad man betalar till vårdgivarna. Och det är ganska komplicerat system. Det har blivit mer och mer komplicerat så att säga, med olika vikter och så. Och han har rensat lite grann i det och föreslår att man ska ha i huvudsak fast ersättning för kapitering, som det heter, när man betalar för de som är listade. Och att man förenklar viktningen så att den inte kan manipuleras, det vill säga. Och det finns sådana inslag idag när man bedömer vårdtyngd och sånt, att man kan liksom göra det mera vårdtyngd än det egentligen är, om man uttrycker det enkelt. Så han tar sånt som socioekonomi i området, som alltså inte kan manipuleras, och ålder som viktningar i stort sett. Och det är bra. Jag tycker det är utmärkt. Han talar mycket om en förstärkt primärvård. Och han betonar starkt att den är underdimensionerad, finansiellt och personellt. Han säger då att om man bara får en förstärkt primärvård, så blir det bättre och jämlikare. Och här börjar då våra tankar att gå åt lite olika håll. Därför att det räcker ju inte med att förstärka ett system som skapar ojämlikhet, som vi alltså har idag. Utan man måste också ha en vårdpolitik som så att säga gör att systemet blir mera jämlikt. Och han har ganska lite om det som utredningen egentligen går ut på, nämligen styrning för en mer jämlik vård. Ni kanske observerade i den här presentationen för den socialdemokratiska ministern, socialministern, att han inte nämnde hur man styr mot en mer jämlik vård någon gång. Han hade mycket om nätläkarna och han hade mycket om en del annat, och han avslutade med nätläkarna.
men han avslutade inte med hur man får en mer jämlik vård. Och sån är utredningen. Han har så att säga valt bort, eller om de har bett honom att välja bort, det vet inte jag. Men alltså direktiven är väldigt tydliga att detta är huvudfokus. Men i utredningen är det inte huvudfokus. Och därför är det ett stort glapp mellan direktiven och det som utredningen tar upp. Och det är min kraftigaste kritik mot utredningen. Och jag skulle gärna vilja ta upp då lite grann av den kritiken, trots att Göran Stiernstedt inte är här. Alltså det är faktiskt så att den här utredningen, som är då en styrning för en mer jämlik vård, är en styrning mot en mer ojämlik vård. Och det är ju inte precis vad man väntade sig. Och några av de saker som jag då hade tänkt att fråga Göran Stiernstedt och presentera i diskussionen här, det är ju att han har ju alltså uppdraget att titta på styrmedel. Men, och i direktiven så står det att vinst som incitament kan motverka intentionerna i hälso- och sjukvårdslagen. Alltså att vinsten styr fel. Den styr mot, så att säga, en lönsam efterfrågan. Men den styr inte mot behoven. Och därför ber man honom lämna förslag som syftar till att få bort vinstjakten i vården. Jag citerar, alltså, så står det i direktiven. Och då är det ju märkligt att precis som i den här korta presentationen, även i de här 650 sidorna som utredningen om styrning mot en mer jämlik vård, inte överhuvudtaget tar upp vinsten som styråra i den offentliga vården. Det nämns alltså inte med ett enda ord. Och han redovisar inga fakta eller förslag som syftar till att enligt direktiven då ta bort vinstjakten i vården. Det är utsuddat. Det är ett tomrum. Och det är, tycker jag, en väldigt allvarlig brist. Och då blir det ju nödvändigt att fundera på vad som då präglar det systemskiftet som vi har idag. Med ökad marknadsorientering och vinstdriven privat offentligt finansierad vård. Det är så att säga systemskiftets stora förändring. Och då är det inte så att jag på något sätt säger att det är girighet eller oschysthet ifrån vårdföretagens sida att eftersträva vinst. Det är alltså så att har man ett företag, oberoende av om det säljer någonting på den vanliga kommersiella marknaden eller om det är ett vårdföretag finansierat offentliga medel, så gäller aktiebolagslagen. Och aktiebolagslagen säger att man måste ha som överordnad mål optimal vinst till ägarna. Så att de bryter mot en lag, de företag som inte skulle ha optimal vinst till ägarna. Det kan vara riskkapitalister, det kan vara aktieägare. Så att det här betyder ju alltså att när man väljer att ta en privat vinstdriven vårdgivare, ja, då får man vinsten som drivkraft inom vården. Och då måste man ställa sig frågan, kan jag reglera det här på något sätt? Kan jag minska effekten av det? På marknaden finns alltid vinstintresset som den stora drivkraften.
Och detta är alltså överhuvudtaget inte beaktat i en utredning som just handlar om hur man styr mot en offentlig, mot en jämlikare vård. Så att det är faktiskt väldigt, väldigt viktig invändning mot hela utredningen som gör att den känns inte seriös. Den känns lite grann som en, att man använder ord om jämlikhet och sånt utan att egentligen analysera vad som skapar ojämlikhet. Det finns heller ingen beskrivning och analys av de sociala skillnaderna i vårdbehov. Alltså jämlik vård, det är en vård efter behov. Och det säger alla och det säger också Göran Stiernstedt. I ett befolkningsperspektiv innebär det här att vårdresurser ska fördelas efter behov och att det finns ett samband mellan vårdbehov och vårdutnyttjande. Så man kan se att här är en grupp som har ett oerhört stort vårdbehov. Är deras vårdutnyttjande ungefär i paritet med deras vårdbehov? Det här kan man inte mäta exakt, men man kan se storleksordningar. Och då kan man se om det är så att säga, om man säger så här att eftersom ohälsan är så oerhört ojämlikt fördelad. Alltså vissa sjukdomar, de stora folksjukdomarna, är ofta dubbelt, ibland tredubbelt, ibland fyrdubbelt vanligare bland arbetare än tjänstemän, bland lågutbildade än högutbildade och sådär. Den fakta vet man. Från det kan man se att också vårdbehoven är väldigt olika. De har en stark social gradient som vi brukar säga. Och det är mot det man ska se hur sjukvården fungerar. Har vi ett vårdutnyttjande som på något sätt matchar den här ojämlikheten som dessutom ökar i det svenska sjukdomspanoramat? Och det resonemanget finns inte. Alltså Stiernstedts resonemang är ett slutet system som inte hänger ihop med så att säga ohälsans och vårdbehovens sociala fördelning. Och det gör att man väldigt lätt kommer vilse. Till exempel så är det felet gör inte Stiernstedt, men det är ju väldigt lätt att tro till exempel att om man ser att det är ungefär samma vårdutnyttjande så måste det vara rätt så rättvist mellan olika grupper. Men det är ju alltså ett exempel på en extremt ojämlik vård därför att vårdbehoven är så väldigt olika. Och det här kräver ju en pedagogisk förklaring och det kräver metoder för att kunna se om man så att säga möter vårdbehoven med det vårdutbud och vårdutnyttjande som man har. Och jag har själv på 80-talet varit huvudsekreterare i en utredning där vi gjorde precis det här. Och det har gjorts internationellt. Så det finns ingen anledning att säga att det inte går. Det är inte lätt, men det går om man vill. Men uppenbarligen så vill man inte. Och det gör att man alltså egentligen inte kan uttala sig särskilt tydligt om ojämlikheten i vården på befolkningsnivå relaterat till vårdutnyttjande. Det finns inte heller någon analys av den andra dimensionen i jämlikhet, nämligen att får man samma goda vård vid lika vårdbehov. Om man är rik eller fattig, om man är högutbildad eller lågutbildad. Det finns ingen analys alls om det. Och ändå finns det en del data omkring det. Det finns till och med OECD-studier som alltså visar att det är inte fallet i Sverige. Så det är en allvarlig brist om man överhuvudtaget ska arbeta med att minska skillnaderna i ojämlikhet. Sen är det en ofullständig analys när det gäller styrningen av vården. Alltså utredningen diskuterar en hel del om till exempel avvägningen, vem som ska styra vården
i den meningen att man har en diskussion, och det nämnde han ju här i den här korta presentationen, om det ska vara på regional nivå eller om det ska vara på nationell nivå och hur balansen de emellan ska vara. Jag håller helt med honom om att en viss överflyttning av makten att styra till den nationella nivån är viktig och riktig. Min kritik, det är att han inte alls tar upp den andra mycket större frågan om vem som ska styra. Ska det vara en demokratisk styrning av vården där våra valda politiker så att säga styr omfattningen och inriktningen? Eller ska det vara en marknadsstyrd vård där vårdföretagens ägare och ledning får rätt att styra vårdens omfattning eller ej? Det är en oerhört viktig principfråga givetvis. Och det är alltså kärnan i mycket av debatten omkring ojämlik vård. Handlar om hur mycket eller överhuvudtaget ska marknad och företag styra den offentliga vården. Det finns inte ett ord om detta i hans utredning. Och då kommer jag, när det gäller sen, då kommer jag över på det som han nämnde inledningsvis här utan att egentligen säga så mycket om, men som är en väldigt avgörande fråga om man ser konkret på vad som skapar ojämlikhet. Och det är alltså vårdvalssystem och etableringsfrihet. Det förordar Göran Stiernstedt, trots att det enligt nästan alla undersökningar är ett system som leder till geografiska skillnader i vårdens tillgänglighet och kvalitet. Alltså, och jag känner rätt starkt för att få förklara för er en, även om de flesta av er redan vet kanske vad det är, vad de vårdvalssystemet och etableringsfriheten egentligen är. Alltså, för det första är det en av de största förändringar som vi har haft inom svensk primärvård i modern tid. Det är alltså en genomgripande förändring i synsätt på vården. Och för det andra är att man här har haft en nationell styrning av olämpligt slag, nämligen att det med tvång måste alla landsting och regioner idag då, införa det här, vare sig de vill det eller ej, trots att de alltså står för finansieringen av verksamheten i huvudsak och i största allmänhet står för huvuddelen av styrningen av vården. Så har de alltså tvång på att införa vårdvalssystem. Och vad är då ett vårdvalssystem? Jo, och med ett vårdvalssystem med etableringsfrihet. Det innebär för det första att alla kommersiella vårdgivare som uppfyller vissa krav får en icke tidsbunden, det vill säga evig, prioriterad offentlig finansiering av sin verksamhet. Det är alltså till skillnad mot en upphandling, så alla som är intresserade av att komma in på marknaden, om de uppfyller de här kraven, får en automatiskt inträde. När man upphandlar väljer man ju så att säga en, den man tycker är bäst eller de man tycker är bäst. Och så är det då inte automatiskt att alla som är intresserade får in. Så att man kan alltså öka så att säga privatiseringen optimalt genom att alla som är intresserade får en offentlig finansiering om de uppfyller de här kraven i ett vårdvalssystem, vilket inte är fallet om man har en vanlig upphandling. Det andra är att den är icke tidsbunden. Alltså ett upphandling så säger man att det gäller i 4 år och sen prövar man om man vill fortsätta eller ej och en ny upphandling eller om man vill ha det i offentlig regi eller man är fri att så att säga styra. Här är man inte fri att styra, därför att det löper, även om man har en prövning vart annat år, så är det en ganska formell prövning. Man kan tala om en icke-tidsbunden offentlig finansiering.
Och det är förstås väldigt eftertraktat ur kommersiell synpunkt. Och det kan ha fördelar också i form av ökad kontinuitet. Men den nackdelen som man har haft vid upphandling, att man upphandlar kanske vid vart fjärde eller femte, ibland bara vart 20 år. Det beror på vilket objekt man har. Den har i några få fall inneburit problem med kontinuiteten. Men i de allra flesta fall ingen problem alls, eftersom man vanligen tar över personalen när man får en ny utförare, en privat utförare. Och det har ni säkert märkt när ni går till en före detta offentligt driven vårdcentral här i Stockholm. Så har ni i många, många, många fall kunnat se att det är ungefär samma personal som nu finns där, fast den drivs privat. Så att det här att kontinuiteten hotas, det är inte så särskilt sannolikt. Sen är den prioriterad. Och vad betyder då det egentligen? Jo, det betyder att landsting måste med förtur finansiera de här nya privata vårdgivarna innan de kan fundera på, om det finns några pengar kvar, att etablera offentligt. Och om man då ser hur vårdvalet har varit, så är det nästan enbart privat vinstdriven vård som har expanderat. Det är, tror jag, tre, och där talar vi om hundratals. Men när vi ser på den offentliga, så tror jag nettot där är negativt, men det är kanske en eller tre, tror jag, under hela den här perioden från 2010 till åtminstone 2015 som jag sett siffror på, som har varit offentligt drivna. Så det är alltså en väldig prioritering av finansiering av privat vinstdriven vård. Och det gör att den här lagen egentligen inte borde heta lagen om valfrihetssystem. Därför att rätten till att välja, den är oförändrat stor. Välja vårdgivare, den är oförändrat stor före och efter lagens inträde. Den rätten är alltså fortfarande lika stor efter som före, eller före som efter, hur man än vänder på det. Men man har ju tyckt att eftersom det är så populärt och alla tycker att valfrihet är bra, tycker jag också, så är det ju bra att kalla det eftersom de flesta är ganska negativt till vinstdriven vård enligt opinionsundersökningar. Då är det ju smart att ta och kalla det något annat. Alltså Orwell skulle tycka det här var rätt bra. Och det sanna namnet för det hela, det borde ju alltså vara att det är en privatiseringslag. Men det skulle inte gå hem lika bra som man kallar det ett valfrihetssystem. Så att det kan ju vara bra att veta att det faktiskt är en privatiseringslag vi talar om. Vad är då etableringsfrihet? Jo, det innebär då att man får rätt, vårdföretaget får rätt att lokalisera den här offentligt finansierade vården där det är lönsammast, utan någon som helst hänsyn till befolkningens behov i olika delar av landet. Det finns alltså ingen. Det här strider alltså mot hälso- och sjukvårdslagen. Det strider emot de etiska principerna som riksdagen har fastlagt för all offentlig finansierad vård. Och i vår hälso- och sjukvårdslag så har vi då två paragrafer som en övergripande som inte gäller, och så en som man sätter in som punkt som gäller. Och det är ju en bedrövlig lagstiftning som alltså inte hänger ihop på det viset. Så att ansvariga politiker kan med vårdvalssystemet varken styra direkt, jag kommer tillbaka varför jag använder ordet direkt, styra direkt. De kan varken styra då omfattningen eller lokaliseringen av den vård som de finansierar vid privat drift. Och detta är ju alltså rätt märkligt. Men ändå märkligare är det på ett sätt att de här politikerna som inte direkt kan styra det här,
De är ändå ansvariga gentemot befolkningen över hur det styrs. Så det politiska ansvaret kan de ju aldrig bli av med. Och det känns ju som en ganska riskfylld sits att ha ansvar för någonting som man inte kan påverka. Eller åtminstone inte direkt. Man kan indirekt påverka lite grann genom utformningen av uppdraget och ersättningens utformning. Men det är ganska marginellt och det ser man i resultaten. Och de resultaten av vårdvalet och etableringsfriheten, de är väldigt väl dokumenterade i Sverige. Och det är tur det, därför att vi är ju ett av de få länder i Europa, kanske det enda. Vi är det enda som har hela det här systemet. Det finns inslag av liknande andra, men till exempel etableringsfrihet finns inte i något annat skattefinansierat vårdsystem i Västerbotten. Vi har alltså även när det gäller sjukvården då, precis som det är på skolan, blivit ett extremt land när det gäller liberalisering. Det säger också civilministern, han har naturligtvis blivit försäkringsminister, men när han var civilminister ansvarig för det, de här frågorna, så sa han alltså att vi har den mest liberala lagstiftningen för ökad kommersialisering och offentlig välfärd som finns. Så vi är extrema även i det här avseendet. Och vad är det då för effekter av det här? Ja, det är alltså att ojämlikheten ökar i en mängd avseenden. Och det är myndigheten för vårdanalys, det är socialstyrelsen, det är enstaka eller enskilda forskare och forskargrupper som har studerat det här. Och jag har i min bok lagt ner ganska mycket möda på att klarlägga vad de har kommit fram till, eller plocka fram vad de kommer fram till och redovisa så exakt som möjligt deras slutsatser. Och bilden är väldigt, väldigt entydig. Jag vet inte hur mycket jag ska gå in på det, jag har ju mer tid än planerat. Men jag kan ju gå in lite mera på det eftersom jag har ägnat särskilt mycket tid åt det själv. Och så om jag då anknyter till Stiernstedts utredning, så har han tagit upp en del av de här ojämlikheterna. Men inte lagt någon större kraft vid att presentera dem. Och när han drar slutsatsen så ser den lite olika ut i olika avsnitt av den här väldigt tjocka utredningen. På vissa ställen skriver han att vårdvalet med etableringsfrihet har inte påtagligt ökat jämlikheten. Det är ju ett ganska märkligt sätt att uttrycka det om man entydigt kan säga att den har minskat ojämlikheten. Det är ungefär som man skulle säga att när man tar bort värnskatten så har den inte påtagligt ökat jämlikheten i inkomst. Det är inte så många som vågar sig på det. Men det är ett lite lurigt sätt att uttrycka det på. Men på andra ställen så tycker han att det är ett problem. Så jag vet ärligt sagt inte riktigt hur han tycker, det hade jag tänkt att fråga honom. Vad är det då för ojämlikheter vi ser? Jo, det vi ser då att det är stora skillnader mellan stad och landsbygd. Det har funnits före vårdvalet, men de har alltså förstärkts. Så det är två problem man har. Det är dels att ta bort den effekten som alltid har funnits av en ojämlikhet mellan stad och landsbygd och glesbygd när det ger utbud, tillgänglighet och kvalitet på vård. Men också se att den har förstärkts av just vårdvalssystemet. Det vill säga man löser inte hela problemet genom att ta bort vårdvalssystemet. Men man löser en del, minskar så att säga trycket på ojämlikhet genom att ta bort det. Jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg. För ibland får man emot sig, men det fanns ju förr också så det spelar väl ingen roll. Men det spelar alltså en väldigt stor roll att vårdvalssystemet ökar de problem man redan hade.
Och det är ju alltså att nästan alla nya vårdcentraler, de kommer till urbana områden där det redan finns relativt god tillgång på vård, och nästan inga hamnar i underförsörjda landsbygdsområden. Och då säger man, det gör inte Göran Stiernstedt, men i den allmänna debatten har ni nog hört ibland att ja, men det är 500 000 människor som har fått bättre tillgänglighet. Ja, det är sant. Det bor ungefär 500 000 i de här områdena där man har nu 2 vårdcentraler på mindre eller lika med 5 minuters resavstånd med bil. Och det är då någonting som Konkurrensverket tycker är jättebra. Därför att då blir det konkurrens mellan de här 2, säger man. Men vad betyder det patientens synpunkt? Ja, det betyder ju ingenting för de allra flesta, för de är ju kvar vid sina vårdcentraler. Men för de som byter, och det är ganska få som trots allt av de här 500 000 som byter vårdcentral. Men några gör det därför att det lockas dem dit och det kanske de vill byta till de nya. De tjänar alltså 2 till 3 minuter max. Så den här jättelika reformen ger för de som byter i områden där de redan har en vårdcentral inom 5 minuter möjligen 2 till 3 minuters kortare restid. Det är ingen gigantisk vinst. Vad man inte säger, men som Riksrevisionen klarlade, det var att 250 000 invånare har fått längre restid till en vårdcentral sedan vårdvalssystemet och etableringsfriheten infördes 2010. Och denna försämring har främst skett inom områden där befolkningen har låg inkomst, stort förväntat vårdbehov samt mycket långt till närmaste vårdcentral. Och det här är ett direkt citat från Riksrevisionen 2014:22. Det är alltså väldigt ojämlikhetsskapande. Då finns det de som säger, ja men det där sista kanske de hoppar över, men de säger, men alltså det är en sån urbanisering så att det här är normalt att det kommer så mycket till de här storstadsområdena därför att de har en väldig inflyttning, och då är det klart att de behöver mera vårdcentraler. Och det är helt riktigt. En del av den här inflyttningen, eller så att säga etableringen i storstadsområdena beror på urbaniseringen. Det är helt klart. Men bara en del. Väldigt mycket utöver det måste tas hänsyn till när man gör det. Man kan alltså inte bara titta på befolkningens storlek och antal vårdcentraler och läkare. Utan man måste också tänka på att på glesbygden så har man en högre andel äldre än man har i storstadsområdena. Därför är vårdbehoven större där. Man har en högre andel med kort utbildning än i storstadsområdena. Och därför har man större vårdbehov där. Man har inte alls den infrastruktur av vård som finns i storstadsområdena. Där man kan gå så att säga till specialister till exempel, som överhuvudtaget inte finns i glesbygden. Där vårdcentralen, därför att den ligger långt ifrån ett sjukhus, måste ta hand om fall som normalt skulle kunna behandlas av inom sjukvården eller sjukhusvården i storstäderna. Så själva typen av vård man måste erbjuda i glesbygden är mycket större tyngd och mycket mer komplext än på en vårdcentral i Stockholm till exempel, innerstaden. Och det här måste man ju också ta hänsyn till. Så att det är alltså väldigt, väldigt många skäl för att man borde ha mycket, mycket fler vårdcentraler i glesbygd per 100 000 invånare än man behöver i ett storstadsområde. Det här gör ju då att det här argumentet att bara dividera och se förhållandet till 100 000 eller 10 000 invånare irrelevant. Man måste göra en riktig analys om det hela. Den här typen av resonemang förs inte i utredningen, även om man alltså konstaterar att det finns en ojämlikhet som ökar.
Sen är det då något som utredningen inte alls tar upp, vilket jag tycker är anmärkningsvärt med hänsyn till både fakta och till hänsyn till den allmänna debatten, till exempel här i Stockholm. Och det är ju skillnaderna inom urbana områden, inom storstadsområden, inom större städer. Där det har varit en dragning då med vårdval och etableringsfrihet till innerstadsområden och mera välbärgade områden. Och man har försökt att, så att säga, inte varit intresserad av att etablera sig i socialt utsatta områden. Och där vi då har haft en sån stor diskussion om vad vi just ska göra i utsatta områden. Och hur man får, så att säga, det hela att fungera bättre där, inklusive sjukvården. Och Riksrevisionen har ju analyserat det här i ett antal landsting och alltså kommit till den helt häpnadsväckande slutsatsen att det inte längre i de här landstingen de har undersökt finns något samband mellan etablering av en ny vårdcentral som är offentligt finansierad och vårdbehoven i det området. Men att det finns ett väldigt starkt samband mellan hög medelinkomst i området och etablering av nya vårdcentraler. Och det här är ju alltså precis omvänt det som hälso- och sjukvårdslagen föreskriver och som vi som skattebetalare tycker är självklart att det ska vara behoven som avgör, inte om det är lönsamt för företaget. Slutligen, bland de här då prioriteringarna, så är det prioritering mellan stora och små vårdbehov. Alltså, där står det i hälso- och sjukvårdslagen, den som har det största behovet av hälso- och sjukvård ska ges företräde till vård. Det betyder inte att all vård ska styras mot de som har största vårdbehoven och ingen vård till de med små vårdbehov. Det är inte så det är tänkt. Men det är en prioritering, det är en balans. Att om man gör en avvägning så ska man ändå se till att de med de största vårdbehoven får sina vårdbehov före de som senare får det med små vårdbehov. Och om man då tittar på verkligheten så har ju alltså vi fått ett system där man talar informellt om och tänker i termer av lönsamma och olönsamma patienter. Och det gör man genom att det är lönsammare att ha en kort koncentration en lång komplex med stora vårdbehov som tar lång tid. Och har man ersättning per besök som alltså inte tar hänsyn till besökets längd, som här i Stockholm med en stor andel som är sån ersättning, ja, då är det klart att man eftersträvar korta, lönsamma besök istället för långa, olönsamma besök om man är en privat vinstdriven vårdgivare. Och man kan alltså se generellt då i landet att, och när jag säger landet är det inte riktigt sant. Därför att vi har ingen nationell statistik på det här. Utan det är då de landsting där man har undersökt det här, antingen i landstinget själv eller externt genom vårdanalys och så. Och det är ofta då i Skåne, det är i Västra Götaland, det är i Stockholm, det är ibland i Östergötland och ibland något annat. Men det är alltså många landsting som överhuvudtaget det inte finns statistik på. Och det är i sig ett stort problem som man borde lyfta fram och säga att alla borde ju se om man följer lagen eller ej. Men om vi ser de som så att säga har den här mätningen, då konstaterar man att det är så att de som har vunnit, de som har ökat sitt vårdutnyttjande mest, det är de med små vårdbehov. Och de andra med stora vårdbehov har ökat lite granna vanligen. Men det finns även exempel där de har minskat under den här perioden 2010-2015. Alltså 2010 kom ju vårdvalssystemet med etableringsfrihet. Och då i Skåne är det väl mest dramatiskt. I Skåne ökade antalet besök inom den gruppen då med korta besök med små vårdbehov
ökade 88% sedan vårdvalssystemet infördes. Och bland de som har störst vårdbehov minskade antalet läkarbesök i primärvården med drygt 1%. 1%, och det är då Riksrevisionen. Ett undantag är då som ofta lyfts fram i Stockholm, där man har hävdat att, och visat att vårdbesöken hos de med stora vårdbehov har ökat mera än de med små vårdbehov. Och då, det är ju rätt konstigt då, eftersom de med stora vårdbehov ofta då finns i socialt utsatta områden. Och Stockholm under lång tid inte har haft någon viktning som har gynnat dem. Man har gjort den viktning som gav dem mera pengar, så att säga. Så när de fick mindre pengar så fick de fler olönsamma patienter, om man skulle tro att det var så att säga som vanligt. Men det är inte som vanligt. Vad som har hänt i Stockholm, och det har myndigheten för vårdanalys konstaterat, är att i Stockholm har man i mycket högre utsträckning än i andra områden delat upp besök för att överhuvudtaget få in tillräckligt med pengar. Så att då är ju de med komplexa vårdbehov lättare att dela upp i många besök, så att gamla till exempel får komma 3 gånger för någonting. Då har man ersättning 3 gånger istället för 1 gång. Och av något som man i ett annat landsting eller med andra styrsystem skulle kunna gjort i ett besök. Så sannolikheten är att detta förklarar en del av vad man först kan tro är en positiv sak i Stockholm, att det är fler vårdbesök för de som har stora vårdbehov. Och det illustrerar också lite grann hur svårt det egentligen är att bara ha vårdutnyttjande som mätinstrument för det här. Alltså det är så många sätt som vårdutnyttjande kan styras av utbudet av den som så att det står för vårdgivare. Men det är det bästa eller minst dåliga som vi har. Och både i de här undersökningarna som är gjorda och även i då förstås Stiernstedts utredning, så använder man sig av det. Och det i sin tur måste man då sätta i relation till hur oerhört viktigt det är att relatera vårdutnyttjande till vårdbehov. Det som alltså inte sker, som jag sa, var en stor brist i utredningen. Att man inte har någon diskussion om de sociala skillnaderna i vårdbehov. Och det gör alltså att det är väldigt negativt. Så avslutningsvis då, på min kommentar till frånvarande Göran, från en Göran, så måste jag tyvärr konstatera att den här utredningen förordar en styrning som snarare leder till en mer ojämlik än jämlik vård. Tack.